mångfald är någonting som jag tycker att finns i naturen. Det spektrum på vilket vi människor existerar och finns till. Mångfald är det att man har mycket folk till umgås med, att man har haft ett rikt liv. Jag tycker att mångfald i princip betyder förståelse. Mångfald betyder inte att vi ska enbart tänka på att vi inkluderar allihopa. Utan jag tycker också att när vi möts så ska man också förstå den andra. Eller åtminstone försöka. För mig är ju mångfald att alla människor, oavsett vem man är, har en plats i samhället. Har en plats att synas, har en plats på en arbetsplats eller i media eller vad det nu kan vara. Och det kan röra vad som helst egentligen, alla våra egenskaper, hur vi ser ut, vem vi är. Jag tänker att alla egentligen hör till det här spektret på något sätt. Att det... För mig är det självklart, för att jag är en del av en mångfald. Polsk jude som bor i Sverige, ja. Det är mångfald. Ja. Mångfald betyder att alla... Men alla betyder väldigt mycket. Det blir lätt att man tänker att alla är likadana. Så mångfald betyder väl också de människorna som man glömmer bort. Det är också ett ord och ett begrepp som jag tycker har missanvänts många gånger. Man pratar om att det är någonting man vill uppnå, fast mångfald finns omkring oss hela tiden. Mångfald innebär det att man inte ser bara det som är kanske statistiskt vanligast, utan att man också inser att det finns olika människor. Människor som väljer olika och som lever olika. Jag har en dröm om att min familj ska få det bättre. Oh, jag sa ju att det där är ju en av de svåraste frågorna. Jag skulle nog alltså verkligen vilja att min pappa, att hans, en av mina drömmar är att hans hus i Gambia ska bli klart. Han vill bo där, han vill inte vara här längre. Och jag hoppas att han kommer få klart det där huset till sist. Ja, mina drömmar är ju rätt bra uppfyllda. Vi har inte rest mycket till exempel. Och nu är det för sent, säger det ju. Ja, min dröm är att det är framförallt att mina barn och mina barnbarn inte behöver gå igenom det som jag gjorde när jag var barn och när jag var vuxen, att fly, att byta land, ofrivilligt. Jag har en dröm att translagen skulle gå igenom. Att vi skulle få en ny translag som respekterar transpersoners autonomi, deras kroppsliga integritet, vår kroppsliga integritet. Men sen så drömmer jag ju alltså på en mer strukturellt plan om ett softare samhälle. Jag tycker det är väldigt sorgligt att jag typ har vikt mina 20 års, eller my 20s, till att jobba med antirasism och feminism. För att Sverige idag och världen går mot ett håll som jag faktiskt inte hade trott att det skulle gå åt. Att människor inte längre skulle måste uppleva diskriminering på grund av egenskaper såsom hudfärg, sexuell läggning, hurdana förhållanden de har, vad de äter, vem de ber till, om de ber och så vidare. Att människans personliga egenskaper skulle ha frid och rum att vara så som de är. Det är min dröm. Jag måste faktiskt säga att min stora idol är Martin Luther King. Som under sitt stora tal i Washington DC för många år sedan hade ett tal som I have a dream. Och jag måste säga, jag skriver under den kanske. Där alla människorna ska vara jämlika. Där alla människorna ska känna att de är hörda, sedda och har samma rättigheter och samma skyldigheter som alla andra. Där en person som är något annorlunda betyder inte att det är negativt. Där det är så självklart att vara inkluderad i en större
sammanhang. Det skulle vara jättehäftigt.